Hej, eller moi, som det heter på finska. Jag heter Minoo Akhtarzand och är landshövding i Västmanland. I Sverige har vi 5 officiella nationella minoriteter. Sverigefinnar, romer, judar, samer, tornedalingar. Det är många sverigefinnar som lever och verkar i Sverige. Bara i Västmanland har vi 43 000 personer. Vilken tillgång för oss i Västmanland. Tillsammans ska vi se till att vi bevarar det kultur och det språk ni har för nuvarande och kommande generationer. Därutöver så är det så att bland våra kommuner så är det 6 stycken av dem tillsammans med Region Västmanland som är finsk förvaltningsområde. Och vad innebär det att vara förvaltningsområde? Det är att ni som har finsk påbrå har rätt till barnomsorg och äldreomsorg på finska. Den 24 februari är en speciell dag. Det är Sverigefinnars dag. Då firar vi i Sverige. Och väldigt många flaggar för Sverigefinnars dag runt om i Sverige. Ni som har påbrå som är kopplat till någon nationell minoritet. Ni har rätt att få studera på ert eget språk, minoritetsspråk, utan att för den skull kunna ett enda ord som har koppling till minoritetsspråket. Vi kommer att fira den 24 februari. Jag ser fram emot det firandet och kommer själv att fira. Och jag hoppas att ni är många som vill vara med och fira tillsammans med oss. Och då vill jag uppmana er att titta på filmen 2 språk, ett land som kommer att vara tillgänglig på YouTube. Tack för att ni har lyssnat på mig.